kanske längst bolla? Ja. Nice. Jag köpte den faktiskt snabbt upp för att baka brun. Jag vill ha en källningsbolla sall. Ge mig den där källningsboll. Nej, ködde den är ju min. Jag sa, ge mig källningsboll. Vad fan är problemet? Ge mig den halvete källningsboll. Du får vara syk, Ora! Ah!